Men hörni, det var inte bara Lisa och Marco som flörtade redan första kvällen, utan visst var det en ovanligt flörtig stämning. Kolla bara här. Okej. Kör då. Kukarna står som hammarskaft och fittor där inne som hallonsaft. Ja, då är det vår. Music on. Jag hade lätt kunnat smattra henne alltså. Jag blev lite fnittrig, det måste jag säga. Dummaste du kan typ göra det att ligga med någon. Nej, det slutar inte. Ja, jag är väl spänkort. Det är bra som ni. We're gonna do something really bad. Det är sjukt omöjligt att ligga första kvällen. Det är samma spår. Men jag får alltid det jag vill ha. Alltså Victoria, du hade ju livets kväll. Var du nöjd? Jag blev där. Hur tyckte du stämningen var första kvällen? Jag tycker den var fett skön. Alltså, alla klickar. Skön. Så. Nej men fan. Jag tyckte alla klickade så jävla bra. Och alla bjöd ändå på sig själva också. Liksom. Ja, fan. Det... Och så blev det ju lite extra mys där på natten. Och det... Tackar man inte dig till. Jag tyckte inte alla bjöd på sig själva första kvällen. Nej. Vem tyckte du inte bjöd på sig själv? Men det var väldigt svårt för alla att typ slappna av i början tyckte jag. Mm. Så det var inte alls en liksom röjfest för 5 öre heller. Det var liksom alla röj... slappna av. Nej, alltså, det är faktiskt inte helt. Det var ju liksom strul, komma nära relation liksom. Det var ju alla strulet ju allt med ja, alla. Ja, liksom. Men det var det alltså. Så kom det man var, nära. Det jag menar alltså, vi kom ju nära varandra för alla, fan vad alla strulade med allihopa. Ja, alltså, det är så. Helt sjukt. Glömde ni bort kamerorna snabbt? Ja. Det man ser dem inte, så man tänker inte på dem. Hoppas ni gillade klippet. Mm, gjorde ni det så se till att prenumerera och glöm inte att klicka på den lilla klockan så att ni inte missar en sekund. Ni kan också se hela avsnittet av Paradise Hotel på Viaplay och Viafree.